I den här uppgiften är tanken att vi ska läsa in användarens namn på formatet. Först efternamn, en komma och sen så förnamnet. Och därefter så ska vi skriva ut ett meddelande som är hej och förnamnet med stora bokstäver. Så vi måste först börja med att läsa in från användaren. Därefter måste vi plocka ut förnamnet. Och sen skriva ut alltihopa. Så, hur ska vi då göra detta? Jo, för att läsa in så behöver vi använda oss av en scanner. Så att jag börjar med att deklarera en scanner. Och sen ska vi be användaren mata in någonting. Så är det väl rätt så trevligt om de får ett meddelande om vad det är de ska mata in. Jag tänker mig att vi skriver ut någonting i stil med ange ditt namn. Och sen så vill vi först ha efternamn, ett komma och sen förnamn. Nu vet användaren vad de ska göra. Så låt oss läsa in detta till en variabel som jag kallar fullname. Och vi använder vår scanner. Och vi ska läsa in en text. Okej, jag tror vi gör ett litet stopp här och sen så skriver vi bara ut ett meddelande här. Hej. Och sen så skriver vi ut full name. Bara så vi ser att det fungerar så här långt. Så om vi kör så ser vi, okej, ange ditt namn. Och då skriver jag Nilsson Andreas. Okej, så långt verkar allt fungera. Vi kan läsa in det, vi har sparat det i en variabel och vi kan sedan skriva ut det. Nästa steg är ju då att klura ut hur vi bara skriver ut Andreas, för vi skulle ju inte ha med efternamnet här. Då gör vi det. Vi tänker oss att har vi någonting på det här formatet, som vi också ser att vi har här nere då när vi har matat in det, vi måste mata in det på rätt format. Men om vi har det så kan vi tänka oss att vi har kommat. Sen kommer det vara ett mellanrum och sen så börjar förnamnet. Så om vi kan klura ut var det här kommat är någonstans så kan vi sen substring också klura ut var vårt förnamn börjar. Så om vi tar reda på var jag skriver index of comma. Var finns då detta någonstans? Jo, om vi tittar på vår variabel fullname. Och sen så letar vi efter tecknet komma. Så kommer vi att få indexet av där det finns. Och om vi sen skapar en ny variabel som är vårt första eller vårt förnamn. Så vill jag att det ska vara hela det här vi matar in med efternamn och förnamn. Men jag vill använda substring för att säga att okej, jag vill skippa den första biten här. Och var ska vi då börja? Jo, index och komma plus 2. Tänker jag mig, för att om vi får indexet av komma plus 1 blir mellanslaget. Plus 2, då börjar vi där vi har vårt förnamn. Och om vi då istället för att skriva ut hela vårt namn så skriver vi ut vårt förnamn. Så testkör vi och ser om vi har tänkt rätt. Och då heter jag fortfarande. Så. Aha, vi fick ut vårt förnamn här. Så långt, så väl. Men vi skulle också ha det i stora bokstäver. Och har vi fått ut det så kan vi använda vår sträng, first name, vår variabel. Och sen så ser vi här att vi kan få förslag. Aha, du kanske är någon av de här du menar. Och jag råkar veta att det är till uppercase vi ska använda. Vi provkör igen. Skriver vi in vårt namn igen.
Och nu ser vi att vi lyckades plocka ut vårt namn, vårt förnamn, och vi gjorde också om det till stora bokstäver.